Ja, och vi övergår till justitieutskottets betänkande 53, biometri i brottsbekämpningen. Och ordet går först till Gustav Lantz, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill passa på att uttrycka min glädje över att vi har personer som tittar på oss här på läktaren och även hemifrån. Det är ofta väldigt nyttigt att följa de här riksdagsdebatterna. Man lär sig mycket om hur samhället fungerar och vart vi är på väg. Men man blir också lite bättre på alfabet som en liten bonus. Idag ska vi nämligen prata om biometri, och det är ett sånt ord som alla kanske inte känner till. Men biometri handlar om individuella kännetecken såsom fingeravtryck, ansiktsbilder och så vidare. Och regeringen beslutade den 20 maj 2021 att ge en särskild utredare i uppdrag att se över förutsättningarna för att använda biometri som verktyg i brottsbekämpningen. Och syftet är att fler personer som misstänks för brott ska kunna identifieras med hjälp av fingeravtryck, DNA, ansiktsbilder eller liknande information. Uppdraget gäller de rättsliga möjligheterna att samla in, lagra och använda sådan information. Enligt direktiven ska utredaren bland annat lämna förslag som gör att fingeravtryck, DNA, ansiktsbilder eller liknande information om personer som är misstänkta eller dömda för brott kan samlas in för registrering i Polismyndighetens register på ett mer enhetligt, heltäckande och ändamålsenligt sätt än idag. Dessutom lämna förslag som gör att information kan lagras i Polismyndighetens register på ett mer enhetligt och ändamålsenligt sätt än idag. Ta ställning till om Polismyndigheten ska kunna använda ansiktsbilder eller fingeravtryck från brottsutredningar för att söka i till exempel passregistret, Transportstyrelsens register över körkort eller Migrationsverkets register i syfte att identifiera personer som misstänks för brott. Samt lämna nödvändiga författningsförslag. I direktiven anges att utredaren noga ska väga behovet av en effektiv brottsbekämpning mot den enskildes rätt till skydd för personlig integritet. Utredningen antog då namnet Biometriutredningen. Fru talman, den 17 mars 2022 beslutade regeringen att utvidga uppdraget genom tilläggsdirektiv till Biometriutredningen. I direktiven anges följande då. Att identifiera vilka rättsliga hinder som kan finnas mot att jämföra DNA från brottsutredningar med DNA-data i släktforskningsdatabaser. Ta ställning till om och i så fall under vilka förutsättningar Polismyndigheten ska kunna använda DNA-baserade släktforskningsdatabaser i syfte att identifiera personer som misstänks för brott och lämna nödvändiga författningsförslag. Utredaren får också ta upp och lämna författningsförslag i andra frågor som direkt anknyter till tilläggsuppdraget. Utredaren ska även i denna del av uppdraget noga väga behovet av en effektiv brottsbekämpning mot den enskildes rätt till skydd för sin personliga integritet. Grundläggande fri- och rättigheter ska beaktas på samma sätt som enligt de ursprungliga direktiven. Utredningens förslag måste även hållas inom ramarna för det EU-direktiv som reglerar personuppgiftsbehandling inom brottsbekämpningen och som ligger till grund för brottsdatalagen och annan svensk lagstiftning. Fru talman, i den utsträckning det behövs ska utredaren hämta in synpunkter och upplysningar från berörda myndigheter och organisationer. Utredningstiden ligger fast, vilket innebär att uppdraget ska redovisas senast den 20 februari 2023. Med det anser jag att direktiven till biometriutredningen är väl avvägda och ändamålsenligt utformade. Regeringen har, som jag redogjort för tidigare, dessutom nyligen beslutat om tilläggsdirektiv när det gäller just användningen av DNA-baserade släktforskningsmetoder.
Även när syftet är att klara upp allvarliga brott måste skyddet för den enskilda personens integritet värnas, vilket innebär att såväl grundläggande skydd för mänskliga rättigheter som den EU-rättsliga dataskyddslagstiftningen måste beaktas. Att användandet av DNA-baserade släktforskningsmetoder aktualiserar komplicerade frågor framgår tydligt av Polismyndighetens begäran om förhandssamråd och integritetsmyndighetens yttrande. Min generella uppfattning är att det utredningen som tillsätts inom kommittéväsendet också måste ges rimliga förutsättningar att planera och genomföra sitt arbete med god kvalitet. Mot denna bakgrund menar jag att det är olämpligt att nu förkorta utredningstiden för denna del av utredningen med cirka 6 månader. Vi är därför inte beredda att ställa oss bakom ett sådant tillkännagivande om tilläggsdirektiv till utredningen som nu föreslås. Med detta yrkar jag bifall till reservationen i ärendet. Tack för ordet, fru talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Tobias Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, vi debatterar idag det betänkande som blivit till tack vare Sverigedemokraternas utskottsinitiativ i justitieutskottet och som berör biometri i brottsbekämpningen. Jag ska låta det vara osagt, men jag tror att det kan vara första gången ett utskottsinitiativ som endast signerat Sverigedemokraterna har nått så här långt i riksdagsprocessen. Åtminstone vad jag kommer på. Även om vi naturligtvis nått samma framgång i flera fall där vi haft gemensamma utskottsinitiativ med andra partier. Ärendet som sådant bygger på den tekniska utvecklingens framsteg, vilka har inneburit att flertalet metoder och verktyg för en effektivare brottsbekämpning nu finns på plats. Ett projekt som uppmärksammas på temat var metoden med DNA-baserad släktforskning, vilket brukar kallas för forensisk genetisk genealogi, vars användning ledde till fällande dom i det mycket uppmärksammande dubbelmordet i Linköping. Pilotprojektet från polisen som sedermera stoppades efter ett förhandsyttrande av Integritetsskyddsmyndigheten var nyligen ämne för tilläggsdirektiv till biometriutredningen på regeringens vägnar. Utredningen vars uppdrag ska redovisas senast 20 februari 2023 får nu i uppdrag att ta ställning till om och i så fall under vilka förutsättningar metoden fortsatt ska få användas. Just nu använder man inte metoden. Direktivens utformning lämnar dock tydligt utrymme för utredningen att inte alls lämna förslag om ett sådant system om utredningen anser att det finns övervägande skäl mot detta. Att utredningen bör ta ställning och redogöra för skälen för systemets införande eller ej är förvisso ett lämpligt tillvägagångssätt. Utredningen bör dock enligt oss även lämna förslag på en sådan ordningsinförande alldeles oaktat utredningens egna ställningstagande. Enligt SD så tycker vi detta och även en majoritet i justitieutskottet. Det är och bör vara politikens uppgift att utifrån underlaget därefter besluta huruvida de frågor som behandlats i utredningen ska leda till lagstiftning eller inte. Resultatet blir annars att om den politiska viljan ändå finns ytterligare utredningar behöver tillsättas, vilket vi sett i andra fall där man lämnat upp till utredaren att avgöra frågan och därmed inte kommer med förslag på implementering av det hela, vilket innebär att man behöver utreda det på nytt om det finns en politisk vilja att faktiskt gå fram med förslaget. Och den risken ser vi även i detta fall. Utredningstiden var även enligt oss obefogat lång och ska enligt nuvarande direktiv inte slutrapporteras förrän efter valet. Och det här är också någonting vi sett i olika fall där man helt enkelt delvis begraver en fråga genom långa utredningstider som löper under valperioder, varvid det kan vara svårt som politisk opposition att belysa sakfrågan. Noteras bör även därutöver att det har gått 1 år sedan förhandsyttrandet avslutade polisens projekt.
Och givet den utveckling av brottslighet i samhället så finns det skäl att snabbt få underlag på plats. Inte minst då verktyget som sådant enligt polisens rapport om pilotprojektet är osedvanligt kraftfullt. Givet frågan om forensisk, genetisk, genealogis angelägenhet ansåg vi därför att det finns skäl att säkerställa delbetänkandet om detta kommer snarast möjligt, att man gör ett separat delbetänkande i denna del helt enkelt som rapporteras innan valet. I samband med ett nytt tilläggsdirektiv gällande DNA-baserade släktforskningsmetoder tillförs bör även delar av de ursprungliga direktiven ses över enligt Sverigedemokraterna och justitieutskottet. Sverigedemokraterna förespråkar att polismyndigheten ska kunna använda sig av ansiktsbilder och fingeravtryck från brottsutredningar för att söka i till exempel passregister, Transportstyrelsens register och körkort eller Migrationsverkets register i syfte att identifiera personer som misstänkts för brott. Därför blir det enligt oss problematiskt att regeringen i de ursprungliga direktiven, i likhet med frågan om det tilläggsdirektivet jag nyss berörde, inte fastslog att utredningen skulle lämna förslag på en sådan ordning, oaktat utredningens avvägningar i övrigt. Sammanfattningsvis därför, fru talman, kan jag konstatera att utskottet önskar stärka polisens förutsättning att utreda och bekämpa brott samt att verktygen ska komma på plats snabbt. Och med det sagt så önskar jag yrka bifall till utskottets förslag till beslut. Tack så mycket. Det finns inga fler talare anmälda på talarlistan till justitieutskottets betänkande 53, biometri i brottsbekämpningen. Är debatten därmed avslutad? Svaret är ja. Och då ajournerar jag kammaren till förmån för voteringen klockan 16.00.